Where's your head at? Kom igen, följ efter. Kom igen. Ska vi se lite parkour? Jag säger att Squid... du är ändå... Du har ju hjälm så du, du överlever om något händer. Bara så ni vet, om ni träffar på några... Jag orkar inte springa ända från skogen igen om jag skulle dö. Ja men vad fan, du... Det här hela staden är tömd då. Jag var med tre andra där. Eller två andra. Sen bara satt vi igång, sen fastnade vi i en liten byggnad när det var typ tre ryssar. Jod, vet du de, Jadde. Ja, de bara, har vi någonting konstigt såhär, ryska. Och så bara satte jag igång Super Mario-låten och de bara skjuter om jävla. Kolla här. Nej, men det var ju du. Jag var ju också där. Jaha! Ja! Awesome. Ja, spring då. Jag klarar det. Hopp, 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 hopp. You're animal! Nu testar vi från högst uppe på det här tornet då. Skorstenen. Gör det. Nej. Du först. Vi kan ta tid. Hörre, vänta nu. Innan något händer så här. För oftast brukar det bli så här. Man typ börjar spela med några. Så bara. För jag, vi har på fixa. Vi vill typ så här. Fem pers åt dig, så vi ska, eller tre, två till ska spela till senare ikväll. Är du med och spelat då, eller? Ja, eventuellt. Ja, men i så fall, hade på Skype då. För det är skitsvårt, typ, ja, när man träffar några... För när man träffar någon på dig, sen bara, så dör man bara, ah, fan, jag glömde bort vad han hette eller någonting. Ja, det här. Men du kan väl lägga till på Steam istället? Ja, oh, så det går ju också. Så kan man ju bara joina gamet sen. Ja, jag tänkte bara att det här kanske var lättare eftersom Steam, det är inte ofta som man... Det är helt tomt. Som... Allting är tömt på den här inne. Här. Det är väl lugnt om man rekordar det också. In på YouTube. Hur bygger man en pilbåge då? Du har väl pinnarna? Ja, jag spelar in det här. Jag ska in på YouTube. Hej. Okej, cool. Ja, ni ska bli välkända för fan, kända miljarder. Gå på Walk of Fame. måste se lite swag ut. Swag. Men när ja, jag vet du behöver bara pinn och snöre. Ja, jag har pinnar. Jag vet inte om jag har pilar. Jag tror att det är sten. Men hörru, vad heter ni då? Kan ni... på min andra gubbe. Ja, på hardcore eller? Nej. Jag dog. Det var någon som sköt mig i ansiktet när jag stod och kollade med en kikare. Ja, men hörru. Ska vi... Men Xenia, du kör lite sån här gamling kepa. Men skanera era Steam lösenord då. Nej, ska jag bara säga Steam Steam-namn. Där heter jag i alla fall. Roger. Skriv ner era Steam-namn. Antingen är det här då, eller är det här. Sada ut så kan vi spela senare. Roger Pontare 90. Du, alltså jag var så jävla känd på WoW när jag hade det där. Jag var den första som hade det. Okej, okay, Ishirini. Vänta lite då. Jävligt lätt att komma ihåg. Jag ska adda dig bara. Vänta lite. Jag heter Steam. Pep... Det där heter jag på... Alltså det där, gjorde jag om det var skitigt där för ett sätta. Men då, Pepsi Backe heter på Skype. Ishirini. Som en bild. Jo, heter du Jo? Okej, okay, där. Jimmo Berg. Nej. Dan. D-A-W. Ja, Dan! Jag tror... Dan!
Dan. Nej, fan eller? Dan Hawk. Är du Ishirini, Michelini? Testa det där istället då. Spukter... Man kan inte adda via hot. I-R-I-N-I. Ishirini. Ja, men acceptera min friend invite. Spukt, men det fan ska man kan inte att Warmaken, var är du då? Ja, Warmaken 96 eller Ruggerponte 96. Hittar du den? Men för fan, där vi dig där är perfekt att ja, man hittar ju mer spelare. Ja, det är awesome. Ja, jag tänkte egentligen döda mig, därför jag hoppade där för första början. för jag tänkte spåna och gå till Baluta med min polare. Men han skulle ju åka, han skulle åka, vet du vad? Han får ju bara spåna här vid Beresino. Jo, det verkar ju som det, ja. Men Det stod ju det på senaste updaten att det är här med typ, ja, de här småstäderna runt omkring man får spåna. Men hur fan springer jag? Nej, så där nu springer jag. Ja, vad säger du? Kolla här då. Försiktigt sätt då. Ballsmack. Falcon punch! Det var poof! Ligger han åt helvete. Man bara, oj, jag vet inte mer igen. Nej, fan. Det var... Escape from det är ingen idé att försöka ens. Så där. Fuck, kill you! Kill you, fucking Rashad! Bara, väck vi hela jävla Beresino. Ska vi gå runt i Beresino och rekrytera mer människor eller? Eller bara typ trolla med dem? Eller nej, för fan. Ja, vi kan väl trolla och rekrytera. Dolphy Digital. Så det. HPO. HPO, ja, istället för HBO. Fujifilm. Det är så jävla ugly. Nej, men igen. Ja, alla kör med igen. Ta den här hjälmen då. Ta den här blå hjälmen. Det fanns ju en röd. Ja, jag vet. Jag ska se lite feminin ut. Du sexy for my shirt. Du sexy for my shirt. Hade ni kollat skolan? Skolan? Du menar office eller? Skolan, den som är ner med väg. Nej, det har inte gjort. Jag kan kolla där. Det finns ju ett ställe där högt upp på taket. Skitsvårt att komma upp dit. Inte svårt, men det är skitsvårt att komma ner därifrån. Men där brukar det alltid finnas grejer. Och det är inte många som kollar där. Man kan hitta typ SKS, skott, någonting. Jag ska ett och skott hittar man oftast. Du får skriva på Steam sen när du har lagt ut YouTube-filmen. Ja. Nej, alltså jag tror att jag kommer filma lite mer, lite så här funny moments in days. ja, okej. Ja, jag ska... Fuck you! Jäkligt fin och jag gillar att du ler när jag säger någonting smart, som om jag faktiskt gjorde någon skillnad. Och du har ganska bra smak, lite clash och som något med Ebba Grön. Du har små skärmigt stöket, gör helt okej kreps, men en gnutta för mycket av rökelse och te. Men det är något du borde veta om, att jag blivit blåst, jag gång på gång. Jag vill ha bevis innan jag öppnar mig, så jag behöver några svar av dig.